Vi höll ändå våran gameplan. Alltså, det är skitsvårt med sånt här vatten som man aldrig har satt sin fot på. Och man vet inte hur biotopen ser ut eller liksom topografin. Så att... jag tycker vi gjorde rätt. Vi gick tillbaka till en djupkant där vi fick en godkänd. Vi ville testa det igen. Det gav ingenting. Sen gick vi tillbaka inåt igen och försökte hitta likvärdiga uddar och biotop som vi hade bra på jerkbait eller på twitchbait. Och det gjorde vi faktiskt. Så att, ja, jag kan inte säga att vi hade kunnat gjort det här mycket bättre. Nej. Faktiskt. Jag skulle säga att vi kunde liksom ha kommit på det här med liksom löjan och allt det där. Vi hade kunnat kommit på det typ direkt på morgonen. Då hade det säkert kunnat gått bättre. Ja. Men med tanke på hur vi har liksom fört oss och fiskat och sådär så tycker jag ändå vi har försökt göra det bästa. Det har ju varit otroligt jäkla supersvårt. Ja. Vi har fått några sådana här liksom, vad säger Dan och Jörgen? De säger att det är telefonskal, liksom, mobilskal. Sådana abborrar och mindre tändsticksaskar. Pocket size. Sådana har vi fått liksom idag. Och det är ju så här, det är ju ingenting att gå på. Och så ligger man och fiskar på någon hårdbotten och så testar man det. Ja, men vi testar här. Så får man någon och så tänker man så här, fan, kanske kan släppa någon bättre. Och så blir det liksom, det är ingenting att gå på. Men då tycker jag vi har liksom, vi har gjort det bra. Ja. Jag har allt huvudet kalla. Visst du så. Kallt. Visst du så. Och framförallt, vi har fiskat med flash. Jag trodde vi skulle hamna någonstans i mitten, trea eller något sånt där på det här resultatet. Men vi kom faktiskt tvåa och det är vi jättenöjda med. Och vi lyfter på hatten för Vestin givetvis. Mm. Ja, det är skitkul resultat för dem. Ja. Och det är imponerande. Så att vi skulle komma tvåa på de fiskarna, att vi skulle leda vid lunchrapporteringen på 1.59, det trodde jag verkligen inte. Jag trodde att någon har hittat koden, någon har fattat vad som händer. Vi är ute och cyklar. Men vi var ju faktiskt ganska rätt där. Mm. Så att, nej, men jag är nöjd, helt klart. Det är 5 poäng. Alltså, vi har ju fått fisken både djupt och grunt. De fiskar vi fick djupt, djupkanter, djupområden, de har vi tagit bottennära, medan de fiskar som vi har fångat på twitchbait, jerkbait på grundområden, de har ju alltså de har vi tagit väldigt ytnära. Mm. Så kan man säga. Alltså den vi har dropshotat så har vi kört med 14 grams, alltså så tungt som möjligt i tungstensklassen. Och liksom droppa ner och försöka hålla så mycket botten som möjligt. Medan när vi har liksom kört twitchbait så har vi haft väldigt varierat. Vi har kört Astrovibe en hel del och fått mycket fisk på, men inga godkända. Nej. Det har varit som liksom en sån här doorbell-bete. Jag känner att det betet som har levererat mest abborre idag, det är Inquisitor. Ja, den har du fått mycket fisk på. Ja, mycket fisk på den dag. Den drar ju även väldigt små abborrar, men det har kommit 2 godkända på den också. Så att, det känner jag har varit ett av de bättre betena. Sen så fick ju du 2 på Bolden. Och den går lite djupare. Den kan du dra ner på ett par meter. Liksom. Så att, ja, knappt 2 meter skulle jag säga. Du får ner. Och sen är den ju. Den har ju en mera sida till sida gång. Den svävar ut lite mer när du twitchar den. Så att, nej, men jag är bekväm med den. Inquisitor fiskade vi bra på förra året på Perch Fight. Du kan den. Ja, så ja, där har du ja. Gjort bra. Du har fiskat Astrovibe och Inquisitor. I jag princip. Har hållit mig till det jag vet bäst. Alltså utrustningen vi har använt. Jag har ju fiskat mest med årets Lizard X 7-4. Ett enormt skönt spö. Designed by Adam Orre. Lätt, snabbt. Känsligt, kastar till horisonten med det här spöet. Det är min favorit och det har jag använt mest. Tillsammans med Strikewire Extreme 010. Rosa lina då. Sen har jag även använt Perception 2. Jig & Twitch 7-6, 50-20 gram. Ett också rätt skönt spö. Perfekt att dra iväg Astrovibe med.
Och till den har jag kört 012 8 trådig nya Strikewire Flash. Riktigt schysst lina. Ja, och jag började ju med att dropshotta en hel del idag. Jag hade hoppats på att jag hade kanske lite mer resultat, men det gav oss ett gäng fina fiskar. Det jag har använt då, det är ju en ett nytillskott till, eller nyförvärv till serien Lizard X. En 7,1 som är medium light-klassad. Den går upp till cirka 20 gram. Vi har valt typen till 18 gram. Det är helt okej att dunka på 20 gram på den. Inga problem. Det är lite mjuk i reaktionen, men supersnabbt och toppigt. Så det är perfekt och egentligen finessfiska med lätta jiggskallar, framförallt små blades, crankbaits och dropshot. Så att det här är ett spö som jag verkligen fiskar mycket med när det kommer till abborrfisket. På den har jag kört Strike Wire Fluorocarbon. Där har vi 100 meters spolar. Det här är 0,20. Den skäll snabbt genom vattnet, den är tung i och med att det är en fluorocarbon, så det är lätt att fiska djupt, vilket är den stora praxisen, den stora fördelen med att fiska med fluorocarbon. Absolut, det blir lite mera ljud i ringarna. Den är annorlunda att fiska med. Men jag rekommenderar er som båtfiskar mycket och dropshotfiskar att prova på att dropshotfiska med fluorocarbon. För att det är ett himla rolig fight, en himla rolig effekt. Och det är faktiskt en ny dimension av det här semistatiska abborrfisket. Vi har ju fått förmånen att använda en ny modell på Revo MG Extreme från AB Garcia när vi har fiskat de här dagarna på Predator Fight. Och superläcker rulle. Jag måste säga att de var ruggigt fina. Ja. Från en konkurrent så tycker jag ändå att det är jävligt bra grejer. När det kommer till jerkbaitfisket så har jag använt mig av Lizard X. När jag har fiskat mindre beten så har jag kört med min 7,9. Också den, ett tillskott till Lizard X-familjen. 7,9. Vi har typat den här till 25 gram då storebrorsan är till 35. Klassningen är faktiskt bara spekulationer. Du kan ju absolut kasta 30 gram på det här eller 15. Det är 25 gram känner vi är en bra typning på den. BFT Instinct X8 med tidigare nämnda Strikewire Flash. Strikewire Flash. Har vi där? Yep. Bang. Jag tycker om att fiska med 0,10 när jag fiskar jigg, 0,12 när jag fiskar hårdbeten och 0,14 när jag fiskar typ topwater och jerkbaits. I det här fallet så har jag en 0,10 Strikewire Extreme. Den är fyra trådig och lite grövre. Och den tål väldigt mycket stryk. Det är en lina som framförallt gör sig bäst när du spinnfiskar. Jiggfiskar vill gärna ha lite tunnare lina som skär vattnet bättre. Men den här är top notch i slitage och styrka. Till och med drog en gädda på ytbete på den här idag. Och sen det vi kan säga också. Vi har ju fiskat med de här linorna i två dagar nu. Och även på pre-fishing. Mm. Och jag menar, vi har tagit gädder, gösar, abborrar. Och vi har bottennapp. Inte ett linbrott. Ja. Så jag tycker det är ett väldigt bra betyg. Mm. Inget snackt. Så att, nej, det är bra. Vi har fiskat lite jigg idag. Då har vi kört lite grann med våra nya tungstenjiggskallar som kommer här under hösten. Nej. Kommer under senhösten. Senhösten 2019. Och då har vi då tagit upp de här i 5-0, 4-0 och i vikterna 7 till 14 gram. Ja. Så att det kommer finnas ett urval. De här är i Green Pumpkin, våran signaturfärg. Jäkligt schyssta, bra skärpa i krokarna och tungsten är ju det moderna sättet att gå tillväga. För att bly på väg ut, tungsten is the shit. Det var allt jag hade att säga. Mitt sämsta beslut var att inte läsa situationen efter lunchrapporteringen, skulle jag säga. Se på Westin. De har kört små beten, 7 cm jiggar. De hade fiskat typ som vi och fått den här start line-upen med de här tre fiskarna. Och låg och stirrade på dem ett tag. Jag borde ha fattat att de var i rätt neighborhood, så att säga. De var i rätt områden för fisket. Men det är ingenting att göra åt. Alltså, det är lätt att vara efterklok. Men
man vill inte heller vara ett giro som bara bränner ner och liksom tar del av kakan. Men sen är det ju så att det sämsta beslutet vi gjorde, vilket vi inte kunde veta, det var att åka tillbaka där vi började fiska, där vi visserligen fick en godkänd fisk. Vi skulle ha hållit oss i det området där vi fiskade med twitchbait och flyttat oss neråt och fiskat kanter neråt hela tiden. Då hade vi haft 1,5 timme till och antagligen lurat 1 eller 2 fiskar till. För sen när vi vände och åkte tillbaka förbi det andra teamet och tog en annan udde, då drog vi ju ett gäng fiskar direkt. Så att vi fiskade lite för mycket djupt, skulle jag vilja säga. Och det är ju så svårt också när vi fick en bekräftande biljett direkt på morgonen. Ja. 2 direkt och man bara, fan, det är ju det här som gäller. Ja. Det här är ju det som vi ska göra. Och sen så fick vi ett gäng grund, tänkte så här, men det är bara för att det är massa betesfisk runt gräset. Ja. Och sen så började jag titta och jag hade ju markerat upp det stället de låg på. Mm. Det hade jag ju uppmarkerat i plotten redan innan. Så tänkte jag så här, vad fan, jag markerar ju det för att det är en sån här typisk udde med djupt vatten. Mm. Så att, ja. Nej, men det är coolt, man lär sig någonting nytt i Predator Fight. På riktigt. Så är det. Superhäftigt. Det känns ju bra absolut för vår skull att vi fick 5 poäng. Det trodde jag inte. Vi ligger delad andra plats med Obby Garcia, Tobbe och Henke. Det som känns mindre bra är ju att Westin gick och vann idag med. Det sätter ju dem liksom i en ledartröja med stort L. Det är rosa Tour de France-tischan. Visst är det så. Plus att de har en ruggigt lång gös där alltså, till Big Five. Så att, men det är som det är. Det är bara catcha läget. Och enda sättet för oss att kunna revanschera, det är att ta 5 skapliga gäddor och sen hoppas på att få en riktigt stor gädda. Och nu finns det bara ett par ställen att välja på för oss. Mm. Och, one way to go. Ja, så enkelt är det. Och det ska vi göra. Det ska bli så jäkla... Ja, det är ascoolt. Nej, men grejen är så här. Vi har ju tänkt ut, våran gameplan är att fiska ett specifikt område som du har bra koll på. Jag har varit inne och fiskat på de pointsen ett par gånger jag med. Men det är inte ett enkelt ställe. Det är inte ett safe card. Det här är att köra in i kaklet. Men det är så här va. Vi går all in. För att safea för att få 5 fiskar. Det vinner vi inte Predator Fight på. Utan vi måste ta en stor gädda. För att fiska bra samtidigt. För att ha en chans nu. Så enkelt är det. Big. Massa bigga. Ja, big. Nej, men grejen är så här. Vi ska ju givetvis sikta på att få 5 godkända gäddor. Absolut. Men vi ska ju försöka få den här riktiga jäkla toppfisken. Det är ju viktigt. Mm. Det är superviktigt. Både för dig och för mig. Att, ja, men jag vill ju ha... Jag vill ju att vi tar en fisk över metern. Det är ju målet. Vi ska ta en gädda över metern så vi vet att... Pam! Här händer någonting. Så vi får igen lite poäng efter de andra 2 dagarna. För att hade vi vetat om snittstorleken på abborrarna här idag, då hade vi ju fiskat betydligt mycket mer abborre igår. Ja, så är det. Men det är lätt att vara efterklok. Ja. Jag måste säga att vi har gjort det bra, gubben. Tack. Alla produkter som används i Predator Fight säljs på www.sportfiskeprylar.se. Predator Fight 2020 arrangeras av sportfiskeprylar.se, Sveriges ledande sportfiskebutik. Dessutom ett stort tack till våra sponsorer: Atlantica, båtförsäkring sedan 1916, Grundens, kläder för oss sportfiskare, Mojo Boats, störst i Sverige på sportfiskebåtar, Lowrance, förstahandsvalet för att hitta fisk, Min Kota, marknadsledande elmotorer och grundvattensankar, Leach, polariserande solglasögon för sportfiskare, Sportfiskarna, Sveriges sportfiske- och fiskevårdsförbund.